de nachtvogel. En mot den lille röde. Tiger bakom ett hus. Bakom drippel. Simon. Ut och håll koll lite på den sidan. Är det bara du och jag kvar? De kommer omringa oss från alla håll här nu. Två i skogen! Ja. Jag ser han. Han kommer ut där bak vägen. Han kommer komma ut där. Ingen där. Okej, han träffar den till där bakom stenhögen. Han springer in i skogen igen. Finns bakom stenhögen, Simon. Ser du han? Okej, Simon. Kom. Simon, hit. Simon, nu. Okej, vi springer från tanken här. Det är Stefan. Stefan är i handelsbanken. Vart då? Jävlar, det var precis på kanten. Okej. Okay. Simon. Ska du eller jag springa in i skogen? Spring då. Jag skjuter han i skogen. Han är vit här, i gråa. Jag hör inte vad du säger. Jag har ingen skott kvar. Simon, skjut på gråa. Simon, skynd ifrån. Två eller tre i skogen! Tre i skogen! Den! Ser du den i skogen? Jävlar. Simon! Vart i skogen är han? Jaktig. Okej, de har han står där, tiger står där. Knur krigar. Åh jävlar. Han står bakom röda. Okej. Bakom huset här, närmast oss. De blå. Ja, liksom måste stå kvar här. Säg tiger, han var precis bakom däcken där. Ja, men Simon. Ja. Tiger kommer där fortfarande. Tiger, tiger heter han. Skogen fortfarande! Simon, skogen! Flaggbas! Satan! Han är död! Mitt vapen gick sönder! Ja, man! Mitt vapen är trasigt!
Men här bara flög av. Kan du ta den? Håll i den så kan jag skjuta så länge. Yes. Tre stycken är deras flagg, i vår flaggbas. Simon, vart är du? Oj, vad fan är det här nu då? Vad har hänt? Alla bollar har spräckts inuti magasinet. Va? Var det inte här eller? Sådär nu kanske. Är det en röd i skogen? Ja, en i skogen. Nej, en blå i skogen också. Simon, skjut på dem i skogen. Jag har ingen skott kvar. Skjut på dem i skogen. Där. Ja, ta dem. Vem är där? Oh. Är Stefan där? Nej. Se. Anträffad! Öj, men stann! Vart är han, Simon? Öj, det är någon på deras sida här igen, Stefan! Ah. Stefan, det är någon där igen! Han sköt upp till Simon. Nej. Oh, han står här inne. Jävlar. Jag har ingen skott kvar. Jag tror jag är död alltså. Jag måste ändå gå och ladda om. Sätt? Jo. Ja, ska du köra ditt andra liv eller? Jag har inget skott. Eller jag har mitt magasin. Ta den här basen. Så, ner med dig. Så tar du den där. Så släcker du henne sen. Simon, stanna där! Okej, okay, så kommer Simon. Skynda. Anders, banken! Har jag färg? Jo. Tobias, jag träffar! Okej, bakom deras lille gråa! Ja, bomben syns. Han kanske är där bakom. Vite! Två stycken bakom den lille gråa. Bomben kanske är där. Vad snyggt gjort. Åh, för fan, för fan. Alla blå. Det är ingen som är vegetarian här. Nej. Nej, men då kommer det här funka. Sätt. Flaggbasen. Springer fram. Planta direkt. Kötta bara ner den. Bakom trippar. Va? Bakom trippar, eller?
Ja, vid cementröret. Ja. Jag följer med dig fram. Passerar dig. Ni tre sätter er vid snaken och bara skjuter ner mot gula direkt. Snaken? Ja, den här gula eller vita huset här. Så skjuter ni bara ner mot gula, alla springer mot oss. Ja. Så springer vi bara för kung och fostland. Sätter den plantan. Om allting går väl så sticker du in i trippelhuset och går upp. Mm. Mia, du följer på fram till trippelhuset. Liam stannar kvar. Och bara fram till den här vita och mala. Ja, fram till vita vänster sida, bara mala ner. Ja. Vi fejkar fan ingenting som de gjorde. Nej, de håller på att rulla sig. Ja, ah, nu gissar vi. Fan, de klarar sig. Vi tar kvar nästan. Kom ihåg, vi tar fram det också. Höger. Det är ingen i frågan, va? Okej, jag kommer mot trippel! Vad var gula! Åh oh, jävlar, min... fucking... Husvagn! Blå bilen! Ja, tiga pistol! Handelsbanken! Hej, här kommer mot däcken där! Bakom blå bil! Tobias kommer! Tobias kommer! Oh. Jag kommer runt där, bakom blå bil är fortfarande! Han kommer runt, han kommer runt! Nu ska det slut snart! Puss, nej, det var ju inte.